Oh, Oh, jag bara tackar dig Jesus. Jag bara tackar dig Jesus. Åh, jag bara tackar dig för ditt ord. Thank you for your word. För att du är den som ger. That you give. Och du ger oss inspiration. And you give us inspiration. Och du ger oss vägledning. And you lead us. Och du hjälper oss. And you help us. Oavsett vad vi står inför. Whatever we face. Så hjälper du oss igen. You help us through. Du tar inte oss bort ifrån det. Don't take it away. Men du hjälper oss alltid igenom. You help us through. Amen. Praise God. Halleluja. Åh, tack Jesus. Thank you, Jesus. Titeln idag är? The title today is? Bryt er ny mark. Break new ground. Bryt er ny mark. Break new ground. Halleluja. Ibland behöver vi gå ut och bryta ny mark. Sometimes we need to go out and break new ground. Och liksom se utanför våra egna ramar. And look outside the box. Och utanför våra egna begränsningar. Outside of our own limits. Du och jag är så duktiga på att sätta begränsningar för oss själva. We often limit ourselves. Och oftast när det gäller det finansiella området. And in the financial area. Vi begränsar oss. We limit ourselves. Vi begränsar oss till vad vi har på bankkontot. And we look at what we have in our bank account. Och liksom och säger så mycket kan vi göra. And we say this is what we can do. Men vet du, ibland så måste vi koppla med Gud. But we have to connect to God. Och se vad är det han vill. And see what does he want. Och han tittar på ditt konto han också. And he sees your bank account. Och så frågar han, vad har du? He asks, what have you got? Vad har du? What have you got? Precis som Jesus gjorde. As Jesus did. När det satt 5000 hungriga människor framför honom. When he had 5000 hungry people in front of him. Då frågar han lärjungarna. And he asked his disciples. Vad har vi? What have we got? Vad har vi? Och två fiskar och tre bröd. We have two fish and three bread. Wow. Halleluja. Det är inte mycket mat till 5000. That's not a lot for 5000. Det är inte mycket mat. Not a lot of food. Men Jesus. Jesus. Han tackade för det. He thanked God. Och så sa han till lärjungarna. And he said to the disciples. Dela ut. Start sharing it out. Amen. Och de gjorde det. And they did so. Och det blev mat till alla 5000 plus kvinnor och barn. And there was food for everyone. 5000 men plus women and children. Ja, det står faktiskt det att det var 5000 män. Because it says it was 5000 men. Och så kvinnor och barn. And then the women and children. Och det vet vi ju. And we know. Och jag tror att lärjungarna gjorde lite lätt för sig. And maybe the disciples made it easy for themselves. Det är alltid fler kvinnor och barn i en gudstjänst. There's always more women and children at a service. Än män. Than men. Så det är lättare att räkna männen om det är många. It's easier to count the men. Halleluja. Ofta så brukar de bara utgöra en tredjedel. The men are usually a third. Men jag läste väldigt intressant statistik om män som går i Guds hus. But I read an interesting fact about men who go to church. Speciellt män som har barn. Especially men with children. Till fäder to fathers som går regelbundet i kyrkan varje söndag. That go to church every Sunday. Så vill 97% av deras barn fortsätta gå i kyrkan när de är vuxna. 97% of their children will continue to go to church when they're grown up. Men om det är bara mamma som går i kyrkan. But if only mom goes to church. Och pappa han stannar hemma och tittar på TV. And the father stays at home watching telly. Så är det bara 20% av barnen som fortsätter gå i kyrkan i vuxen ålder. Only 20%.
percent of the children will continue going to church. Fadern har en väldigt stark inverkan på sina barn som han kanske inte ens förstår själv. So the father has a great impact on his children. You may not understand this. Så ni kvinnor, se till att era män följer med till kyrkan. So women, see to it that your men also come to church. För det hjälper era barn att också följa med. Because that will help your children to come with you. Amen. Praise God. Det är bara lite statistik. It's some statistics. Och lite sidospår. Sidetrack. Halleluja. Men det är det vi talar om idag. Bryt ny mark. But we will talk about this today. Breaking new ground. Och det är så många områden i ditt och mitt liv där vi behöver bryta ny mark. We have different areas in our lives where we need to break new ground. Och sträcka oss utanför det vi är vana vid. And reach outside of what we're used to. Att komma in i sammanhang vi kanske inte är vana vid. To come into a context we're maybe not used to. Men Gud säger. But God says. När vi vill gå med honom. When we want to walk with him. Så är han med oss. He'll be with us. Amen. Ibland kan det nästan se lite dåraktigt ut i människors ögon. And it may look foolish in the eyes of the man. Gud kanske leder dig att göra någonting som verkar väldigt konstigt. And God may lead you to something that seems really strange. Alltså, det ser ut som du liksom är totalt oansvarig. And you may look irresponsible. Och människor säger, ja, men så får du inte göra. And people will say, you cannot do like this. En god vän av mig. A good friend of mine. Han bara gav bort alla sina möbler och allt han hade. He gave away all his furniture and everything he had. Och så bara reste han iväg. And he left. Och folk sa, han har blivit tokig. And people said he's crazy. Ja, han totalt tappat förståndet. He has lost his mind completely. Jag kan berätta att han är pastor för en församling idag. But today he is the pastor of a church. Du vet, ibland så leder oss Gud att bara bryta upp. Sometimes God will lead us to just break and gå vidare. Gå vidare. För det är så viktigt att gå vidare i hans rike. Because it's very important to move on in his kingdom. Halleluja. I Hosea kapitel 10 och vers 12 läser vi följande. Hosea. Hosea chapter 10 vers 12. Så utåt er i rättfärdighet. Skörda efter kärlekens bud. Bryt er ny mark, till det tid att söka Herren. Och för att han ska komma och låta rättfärdighet regna över er. Sow for yourselves righteousness. Reap the fruit of unfailing love. And break up your unplowed ground. For it is time to seek the Lord. Until he comes and showers righteousness on you. Amen. Jag tycker om den engelska översättningen här. I like the English translation. Men oplöjd grund. The unplowed ground. Oplöjd grund. Unplowed ground. Halleluja. En annan översättning säger att bryta upp den mark som har vuxit igen. And another translation says to break up the ground that has grown over. Så att bryta upp den marken igen. Open this ground again. Det kanske har varit en plats som har varit otroligt härlig. Maybe it has been wonderful in the past. Det har varit väckelse. There's been a revival. Det har varit helanden. And healing. Det har varit en andeutgjutelse. And the flowing of the spirit. Men det var länge sedan. And it was a long time ago. Men vet du vad? Gud kallar oss till att bryta upp den marken igen. God calls us to open this ground again. Öppna upp marken. Open up this ground. Öppna upp den så att Guds ord får gå ut. So that God's word can spread. Hans härlighet. And his glory. Och allt det som han har planerat. Everything he has planned. Och det som har gjorts tidigare. And what has been done earlier. Hör alltihop med det Gud gör idag. It connects with what God does today. Vi kan liksom inte titta ner på det som har skett tidigare. We cannot look down on what has happened before. Och säga, ja, men det var då det. And say, that was then. Vet du vad, det finns en förbindelse. But that's a connection. Och jag tror verkligen på. And I believe in.
Vi lever i en tid nu. We live in a time now. Där vi ska få skörda frukterna av våra förfäders böner. Where we get to reap the fruits of our forefathers' prayers. Många människor har bett. Many people have been praying. Men det är dags att gå ut och börja bryta marken. And it's time to go out and break the ground. Att bryta marken till att se Guds rike bryta fram. To break the ground to see God's kingdom. Se Guds rike bryta fram i Helsingborg. See God's kingdom break through in Helsingborg. Halleluja. Vi hade en härlig missionär här på besök. We had a missionary visiting us. Och Gud gav honom en dröm när han var här. God gave him a dream when he was here. Och han såg, vi satt och körde i en väldigt liten bil. And he saw that we were driving a very, very small car. Och vi skulle upp på en kulle. And we were driving uphill. Men bilen var liten och svag så den kom knappast upp. But this car was so small and not so strong so we couldn't get up. Men vi kom upp till slut. But at last we got up the hill. Och så såg vi ut över ett stort område. And we were looking out over a big area. Och den här missionären, han hade aldrig hört ordet Skåne innan. And this missionary, he had never heard about Skåne. Men i drömmen. But in this dream. Så fick han hört en röst som sa. He heard a voice that said. Där ligger Skåne för dina fötter. Here is Skåne at your feet. Ta det. Take it. Det är ditt. It's yours. Amen. Halleluja. Och han sa att det var ett budskap han fick till oss. And this was a message for us. Han sa, det är till er. It's for you, he said. Ni är inte så stora. You are not so big. Och det är inte så många som känner till er. Not many people know of you. Men det är såna Gud använder. But that's the kind of people God uses. Halleluja. Vi kan läsa många historier i Gamla Testamentet. Can read many stories in the Old Testament. Hur Gud använde bara en person. But God uses maybe just one person. Som satte sin tillit och tro till honom. But trusted in him. Och därigenom vann enorma segrar för Israel. And through that the person won enormous victories for Israel. Amen. Och så fort vi ska göra någonting nytt. And whenever we do something new. Så måste vi bryta ny mark. We have to break new ground. Vi måste göra någonting som någon annan inte har gjort innan. We have to do something no one else has done before. Det är liksom ingen innan som har startat något Victory Center. No one before has started a Victory Center. Eller vad vi kommer göra nästa gång. Or what we'll do next time. Jag är en sån här härlig människa som bara gör nya saker hela tiden. I'm the kind of person I do new things. All the time. Jag älskar att starta upp. And I love starting things. Så älskar jag att hitta någon som kan driva det. And then I want to find someone to. Så jag kan springa vidare. To take over, so I can move on. Halleluja. Jag älskar att bryta ny mark. So I love to break new. Det är liksom ett signum som jag har. That's a sign for me. Och jag har gjort det genom många år. I've done this for many years. Och det är härligt att se att Gud är alltid med. And it's great to see that God is always with me. Och Gud är alltid där och fyller behoven. And God fills my needs. Och jag vet, min första missionsresa jag reste på. And my first mission trip. Så behövde jag en summa pengar. I needed a sum of money. Och vad tror ni Gud sa till mig när jag bad? And when I prayed, what do you think God said to me? Vad tror ni han sa? What do you think he said? Och vad det Jesus sa till lärjungarna? What did Jesus say to the disciples? Jo, vad har du? What do you have? Vad har du? What do you have? Så jag öppnar mina ögon. So open my eyes. Man måste ju göra det om man ska se vad man har. Look at what I had. Ja, halleluja. Men det går inte vara så andlig som man var blundad hela tiden. You cannot be that spiritual that you just have your eyes closed the whole time. Och det första mina ögon föll på. And the first thing I saw. Och min älskade stereoanläggning. My stereo. Det var fina grejer. Och du vet, ni som är lite äldre. And you who are somewhat older. Till och med äldre än mig. Even older than me. Jag är inte gammal. Because I am not old. Ni vet att det var att ha en stereo. Det var en ganska
kostsam investering. And a few years ago buying a stereo was quite expensive. Idag så har de sina mobiltelefoner och man kopplar upp och allt möjligt, så det är inte så märkvärdigt tycker de. Today you can just connect your phone, so it's nothing special. Vet du, i gamla dagar så hade man LP-skivor och sådär. The old days we had the big records. Det var inte liksom att trycka på en knapp när man skulle få tag i någonting man tyckte om. And you couldn't just press a button when you wanted to hear something you liked. Du var tvungen att gå till någon affär och köpa in, eller till och med beställa det du ville ha. You had to go to a shop and buy what you wanted, or even order what you wanted. Och då föll mina ögon på den här stereon. And I looked at this stereo. Okej. Okay. And I thought, okay. Så du får tala om vem som ska behöva den. And you can tell me who needs this. Och Gud sa ingenting. And God didn't answer. Och så kom jag till kyrkan. And I came to church. Och så hade de ett bönämne. And I had a topic of prayer. De behövde en ny stereo till ungdomsklubben. They needed a new stereo for the youth club. Det var ju min stereo. And I thought, oh, that's my stereo. Så jag tog med mig stereon och gav den till kyrkan. So I collected the stereo and I gave it to the church. Ja, och de var jätteglada. And they were so happy. Och så säger pastorn. And the pastor says. Det här är den finaste stereo vi har haft i kyrkan någonsin. But this is the finest stereo we ever had in this church. Så vi måste ge dig någonting för den. So we want to give you something for it. Vi måste betala någonting. We want to pay you. Och jag sa nej. And I said no. Men ni kan ge mig en biljett. You can give me a ticket. Halleluja. Så där var min biljett till den här missionsresan jag skulle. So then I got my ticket for the mission trip. Halleluja. Så Gud, han har sina vägar. So God has his ways. Och så kan vi gå ut och bryta ny mark. We can go out and break new ground. Och det var första gången. So this was the first time. Och sen har bara fortsatt så. And it has gone on and on in the same way. För jag vet väl, inte bara det att han kallar oss till att så ut i rättfärdighet. He calls us to sow in righteousness. Varje gång vi predikar. Every time we preach. Så sår vi ut ordet. We sow the seed. Varje gång du talar ut ett profetiskt ord. Every time you speak a prophetic word. Så sår du ut någonting. You sow something. Du sår ut ordet. You sow the word. Jesus själv sa det att när han talade ordet så var det en säd som såddes. And Jesus said himself that when he speaking God's word, he was sown the seed. Så ordet du talar. So the word that you speak. Är en säd som blir sådd. It's a seed that you sowed. Och om du förväntar dig. And if you expect. När du talar ut saker och ting. When you speak things. Om du förväntar dig växt. If you expect growth. Så kommer du också få skörd. You will get a harvest. Jesus säger till och med för varje ord du uttalar. For every word you say, Jesus says. Ska du få stå till svars för. You will answer to this. Så ibland så ska man tänka efter vad man säger. So we need to think about what we say. Men om du talar ut medvetet. But if you speak consciously. Och sår in i en situation. And you sow something into a situation. Du kan så in ord av välsignelse. You can sow words of blessing. Du kan så ord av glädje. Or words of joy. Du kan så ord av helande. Words of healing. In i människors liv. Into people's lives. Du kan tala positivt in i människors liv. You can speak positively into people's lives. Du kan ibland till och med få be den helige ande att hjälpa dig. And you can ask the Holy Spirit to help you. Att tala positiva ord in i människor som är väldigt negativa. To speak positive words to people that are very negative. Och du vill förändra situationen. You can change the situation. Amen. Och du kan hjälpa dem. And you can help them. Genom att så in bra ord. Och som dessutom innehåller från Bibeln. By sowing good words and words from the Bible. Amen. In i människors liv. Into people's lives. För när du sår Guds ord in i människors liv. Because when you sow God's word into people's lives. Det återvänder aldrig utan att ha genomfört sitt verk. It doesn't come back
before it's done what it's supposed to do. Halleluja. Så när vi sår ut i rättfärdighet, so when we sow in righteousness, sår vi hans ord. We sow his word. Vi sår ut det som han har gett till oss. And we sow what he has given to us. För intet har det blivit oss givet och vi ger det för intet vidare. Because we have received for nothing and we give it on for nothing. Halleluja. Är inte det underbart? Så vi ger av allting gott som Gud har gett till oss. So we pass on the good things that we have received from God. Vi ser det bra ut, Oskar. Amen. Praise God. Halleluja. Så han ger oss det vi behöver för att bryta den där marken. So he gives us what we need to break this ground. Han ger oss allt vad vi behöver när han när vi ska bryta ny mark. He gives us everything we need to break new ground. Han har en plan för oss. He has got a plan for us. Han har en plan för oss. He's got a plan for us. Han har en plan för dig. A plan for you. Att bryta ny mark. To break new ground. Han har gett dig en gåva. He's given you a gift. Och det är en gåva som är gett av honom. You have received this gift men from him. Ibland kan vi tänka, ja men det är en förmåga jag har. And sometimes we think, this is an ability that I have. Men det är en gåva som han har gett. But it is a gift. Halleluja. Amen. Praise God. Och när du förvaltar den gåvan, när du börjar tala ut om de orden som han ger till dig, då sår du en säd. Och när du sår den säden av rättfärdighet, av ett uppriktigt hjärta, då ger den rik skörd i ditt liv. Halleluja. Amen. Halleluja. Och Jesus sa det, om du välsignar ett hus och de inte är värdig välsignelse, vad sker med den välsignelsen? Den kommer tillbaka, just precis. Halleluja. Välsignelsen kommer tillbaka. Halleluja. Och vet du vad? Jag bestämde mig redan när jag var liten. Oavsett var jag kommer, oavsett var jag är, så ska jag välsigna den platsen. Även om de inte är värdiga det. För då får jag ju desto mer tillbaka själv. Halleluja. Då kan man ju leva i välsignelsen hela tiden själv. Lite självisk kanske. Men de tankar jag hade när jag var rätt ung. Jag var inte så gammal då. Men nu börjar mina pojkar faktiskt nå samma ålder. Så jag får se om de är lika försomliga. Oj, nu hängde inte Malin med här. Nej, jag kommer inte att tolka. Jo, vad tolkar du? Jag kommer inte att tolka. Vad fortsätter att tolka du? Amen, halleluja. Så du bara kan välsigna. You can bless. Oavsett var du kommer någonstans. Wherever you go. För du sår ord. Because you sow out the word. Du talar ut ord. You speak out the word. Du talar ut ord hela tiden. And you speak out words the whole time. Och det du talar ut, and what you speak out, är en sådd. It is seed. Och den vill du få skörd på. And it will bring harvest. Halleluja. Och vet du vad? And do you know what? När vi bryter ny mark, when we break new ground, så säger Hosea här. Hosea says, ty det är tid att söka Herren. Time to search for the Lord. Så när vi bryter ny mark, so when we break new ground, så söker vi också samtidigt Herren. At the same time we seek the Lord. Så vi gör det tillsammans med honom. So we do it together with him. Du gör det inte själv. You don't do it on your own. Du gör det inte själv. You're not doing it alone. Du gör det tillsammans med honom. You do it together with the Lord. Halleluja. Så vi behöver inte bekymra oss för hur det ska gå till. So we don't have to worry about how it can be done. Utan han lägger vägen till rätta för dig. He will open the way for you. Och när jag var ung, when I was young, så ville jag göra väldigt mycket. I wanted to do many things. Men jag lärde mig väldigt fort. But I learned quickly. Jag måste vila i Herren. I have to rest. För att bryta ny mark. To break new ground. Till att göra nya saker. And do new things. Och gå in på nya områden. And come into new areas. Så måste vi kunna vila i honom. We have to rest in him. Vila i att han har.
har redan förberett det. And rest assured that he has prepared it. Han har förberett det. He has prepared it. Och han har gjort allting redo. And he has made everything ready. Så när du går in i det, so when you come into this, så är det redan klart. It's already ready for you. För många år sedan, many years ago, så satt jag i en helt annan del av den här byggnaden. I was in another completely other part of this building. Och satt och jobbade där. And I was working. Jag hade ett jobb så vet du, som där vi hade ett kontor där. We had an office there. Utanför tryckeriet som ligger här borta. Det gamla tryckeriet. Det finns inte längre, men det var ett tryckeri där borta. It used to be a printing press over here in this building. Och vi satt vid sidan där och jobbade. And we sat by the side and worked. Och Gud gav mig en dröm. And God gave me a dream. Som gjorde mig väldigt förvånad. And I was surprised by this dream. För den drömmen visade att det här huset blev tomt. Because in this dream, this whole house became empty. Allt som fanns i det här huset försvann. Everything in this house disappeared. Alla de människor som jag kände som satt i det här huset. And all the people I knew in this building. Det var konstigt tyckte jag. They were gone and I thought, this is so strange. Det var en konstig dröm. A strange dream. Och sen några nätter senare. And a few nights later. Så drömde jag igen. I dreamt again. Och så en kvinna som kom. And I saw a woman coming. Och sa, ja men här ska ni vara och hålla gudstjänsten. And she said to me, you must come here and have services. Och jag tänkte, ja men det är ju redan upptagen det huset. But I thought, this house is already occupied. Så var det verkligen från Gud? Is this really from God? Så jag la det lite åt sidan. So I put it at the side. Men ibland när Gud visar saker så får man bara lägga det åt sidan. And sometimes when God shows you things, you can put it aside for a while. Och nu nästan så där typ 15 år senare. And now 15 years on. Så står vi här. We're here. Halleluja. En gång i tiden. Amen. En gång i tiden. Once. Så var det här ett center för att sprida nyheterna. This was a center for spreading the news. Att sprida nyheterna vad som hände i Helsingborg. What happened in Helsingborg? Och i omvärlden. And around the world. Så det här var liksom centrum för det. So this was the center. Och nyhetspressen den gick varm. And the printing press it went warm. Jag ska säga att jag har tappat räkningen hur många gånger jag har stått nere i tryckeriet. And I don't know how many times I stood down in the printing room. Och kikat på alla tidningarna som kommer ut. And I was watching all the papers coming out. Som en gammal journalist. As an old journalist. Ja, när jag var ung så jobbade jag som journalist. When I was young I worked as a journalist. Tills liksom Gud ändrade min inriktning. Until God changed my way. Från att sprida de negativa nyheterna till att sprida de goda nyheterna. From spreading negative news to spreading good news. Jag säger inte att journalister automatiskt är negativa. And I don't say that journalists are negative all the time. Men många journalister är nästan bara språkrör för allt det negativa som sker i vårt samfund idag. But many journalists have to communicate all the negative things that happen in our society. För det är ju liksom en del av nyhetsförmedlingen att tala om vad som har hänt. Their job to tell what has happened. Att skriva vem som har blivit skjuten i natt. And to write about who got shot this night. Men vet du vad, vi kan komma med någonting mycket bättre. But we can bring something much better. Vi kallar av Jesus att gå ut med de nya goda nyheterna. And we are called by Jesus to go out with the good news. Och vad är det som är de goda nyheterna? And what is the good news? Att det finns frälsning. That there is salvation. Men! Att det finns en omvändelse. And repentance. Att vi kan få gå och vara fullständigt fria i Jesus Kristus. And we can be completely set free in Jesus. Vi behöver inte vara bundna av andemakter. And we don't have to be bound by spiritual powers. Vi behöver inte vara bundna av fruktan som finns i den här världen. And we don't have to be bound by fear in this world. Vi behöver inte vara böjda under depression. Or caused by depression. Vi behöver liksom inte när vi ser de negativa nyheterna.
And when we look at this negative news, så vill vi bara säga halleluja. We can say hallelujah. För då vet vi. We know. Jesus kommer snart. Jesus will come back soon. Han kommer snart. He will come soon. Jesus kommer snart. Halleluja. Det är det det står i min bibel. Because my Bible says. När liksom alla svårigheter tilltar. When all the hardships increase. Då ska Jesus snart komma. Then Jesus will come. Då kan vi som troende lyfta vår blick. And we can lift our eyes. Och se på Jesus. And look at Jesus. Halleluja. Så när vi idag står här. So when we stand here today. Så bryter vi ny mark. We break new ground. Och inte bara bryter ny mark. And not just break new ground. Vi proklamerar. We proclaim. De goda nyheterna till Helsingborg. Amen. Halleluja. Praise God. Halleluja. Så att bryta ny mark. To break new ground. Är att välkomna människor in i Guds rike. Is to welcome people into the kingdom of God. Det är inte att bygga ett stort ministry. It's not just building a great ministry. Och liksom göra ditt namn. And make a name for yourself. Och ha ett bra marknadsföring. And market yourself. Jag har visst lite utbildning i marknadsföring. I have a degree in marketing. Men jag använder inte det så speciellt mycket. But I don't really use it that much. Jag upplever det att det måste vara som Gud vill. Because I experience it. It has to be what God wants. Men ibland så är den här kunskapen vill dra tag i dig. Sometimes the knowledge. Och du ska göra så här och så här och så här. And you're supposed to do this, like this and like this. Och så ska det bli stort. And it's going to be big. Men vet du vad? Saker och ting måste få växa i Guds takt. And things have to grow in at God's pace. Och det måste ske den väg som Gud vill. And the way God wants. Och vet du vad? Guds ord säger, förakta inte den ringa begynnelsen. And God's word says, don't despise. Small beginning. För allting måste börja någonstans. Everything has to begin somewhere. Och jag tycker det är så härligt när man ser barn som växer upp. And I think it's lovely to see when children grow up. Det är precis så Gud börjar. That's how God starts. Gud börjar med varje människa som ett litet barn. Every human starts as a small baby. Och den får växa upp. And they grow. Och Gud har tålamod. God has patience med var och en. With everyone. Och Gud ropar på var och en. And God is calling everyone. För att få dem in i sitt rike. To get them into his kingdom. Halleluja. Är inte det underbart? Så varenda människa du möter. So everyone you meet. De är kallade av Gud. Called by God. En del är lite mer öppna än andra. And some are more open than others. Och en del kanske har tycker man har stängt dörren helt. And sometimes you feel like some have really closed the door. Men vet du vad? But do you know what? Gud har en väg in. God has a way in. Till varje människa. For every human being. Ni ska höra Oscar, han har härliga vittnesbörd. Oscar, he has some great testimonies. Han har fått komma till sjukhus och be för människor precis innan de ska lämna jordelivet. Coming to hospitals and he got to pray for. Liksom de ligger där på sjukhuset och vet nu lever jag inte länge till. He has prayed for people to lie on their deathbed and they know I won't live for much longer. Då har de ringt till Oscar. And they have called up Oscar. Så han fått be med dem till Jesus. And Oscar has prayed with them to receive Jesus. Halleluja. Men vet du vad, du och jag, vi behöver inte vänta till den dagen. We don't have to wait until this day. Vi har inte väntat till liksom sista dagen. Until the last moment. Oh, nu måste jag ringa Oscar. And then call Oscar. Nej, du kan göra det nu. You can do it now. Är du fullt levande? While you're fully alive. Och så att du inte bara, så du kan få göra någonting underbart av det som Gud har lagt in i ditt liv. So you can do something wonderful with it. Halleluja. För Gud har verkligen underbara saker som han har lagt in i ditt och mitt liv. Because God has wonderful things for you. Kanske du har drömmar och visioner. You may have dreams and visions. Det Gud gav dig för länge sedan. That God maybe gave you long ago. Och du funderar liksom, ja men när ska det hända? And you wonder, when will this happen?
Du kanske till och med har börjat tvivla på, ja men det var nog inte ens Gud som sa det. And you might even have doubts that maybe it wasn't God that said this. Och den där profeten som sa samma sak liksom, han var nog inte så bra. And this prophet that said the same thing, he wasn't that good. Ja, man ska inte ta det där med profetiskt så allvarligt. You shouldn't take that so seriously. Men vet du vad, om du sätter din tro till den där drömmen. But if you put your faith in this dream. Jag bara, Gud. And you say God. Du har sagt det. You have said it. Har du sagt det? And if you have said it. Då kommer det att bli. It will happen. Amen. Om jag så ska vänta i 50 år. Even if I have to wait for 50 years. Så ska det bli så. It will be like this. Amen. Halleluja. Så var inte bekymrad. So don't worry. Och ibland så kanske Gud har gett dig en visat dig någonting som du tänker, ja men det kan aldrig bli så. And maybe God has shown you something and you think this will never happen. Det gjorde jag. I thought like that. Men nu står jag här. But now I stand here. Så jag, okej. Okay. Gud är större än mig i alla fall. Det är helt klart. Ja, he's greater than me. That's for sure. Jag har i alla fall ingen koll över det. Gud, han öppnar vägar. God will open ways. Och han gör det på sitt sätt. And he does it in his own way. Och plötsligt så är du där du inte trodde att du skulle komma. And suddenly you find yourself somewhere you didn't believe you would be. Och idag så kan vi bara stå här. And today we can stand here. Och bara proklamera. And proclaim. Jesu ord till Skåne. Jesus words to Skåne. Och till nordvästra Skåne inte minst. Northwest of Skåne. Och det är inte en tillfällighet att vi har en liten utpost i Förslöv. And it's not a coincidence that we have also a place in Förslöv. Vi ser liksom hela nordvästra Skåne som vårt område. Because we look upon all northwest of Skåne as our area. Och sträcker oss ut och ser vad människor behöver. And we want to reach out and see what people need. Och möta människors behov. And meet the needs. Och det viktiga är när man bygger en församling. And when we build a church. Det är inte att först och främst ha en massa häftiga program och konferenser. The important thing is not to have a lot of cool activities and conferences. Utan det är snarare att försöka hitta vad är det för kvaliteter medlemmarna besitter. And we have to look at what qualities do the members have. Och vad är det för kvaliteter vi kan bygga på? What qualities can we build on? Du vet, en församling, a church, kan inte bli mer än dess medlemmar. Cannot be bigger than its members. De som är med i församlingen, the members in the church, är vi levande stenar som tillsammans bygger någonting för Gud. We are the living rocks that build something for God. Och bygger vi inte församlingen tillsammans, and if we do not build together, så blir det bara en lös grund vi bygger på. We just build a loose foundation. Liksom när pastorn inte orkar längre. And when the pastor cannot manage anymore, så försvinner också kyrkan. The church disappears. Men om bygger med hela församlingen får vara involverad och bygga. All of the members are involved in building. Och får vara de där levande stenar som bygger tillsammans. And they can be the living rocks that build together. Så kan du byta pastor hur många gånger som helst. You can just bring in a new pastor. För att det är församlingen. Because it is. Och vet du att det är församlingen Gud bygger. And it is from the members that God build. Och församlingen består av medlemmar som är levande stenar. And the church consists of living rocks. Som bygger ett heligt tempel tillsammans. Build a holy temple together. Det är precis som det ordet kyrka kommer ur grekiska som talar om att det är en plats där troende möts och tillber Gud. And the Greek word for church means a place where believers come together and worship God. Det är liksom när du och jag är tillsammans. And you and I are together. Det är då vi bygger templet och tillbedjan till Gud. Then we build up the temple of worship. Det är det som är församlingen. And that is the congregation. Det är liksom inte en superstar. It's not about one superstar. För om när superstar faller.
And when the superstar falls down. Det brukar de flesta stjärnor göra. Because most stars fall down. Till och med stjärnor i himlen faller ner. Even stars in the sky fall down. Så när de faller ner. When they fall. Så blir det liksom ingenting kvar. There's nothing left. Men får vi byggt församlingen av levande stenar. But if we all us that are living stones. Var därför vi startade upp lärjungargrupper här i höstas. And that's why we started the disciple groups. Därför att vi ser det genom att bygga lärjungar. We see that by building disciples. För det var precis vad den första församlingen gjorde. Because that's what the first church did. Var att bygga lärjungar. It was to build disciples. Och när förföljelsen kom över församlingen. And when the first church was persecuted. De for ut och började predika ordet. And they spread out and started preaching the word. Så alla medlemmar som blev splittrade som säd för vinden. And all the members got scattered like seeds in the wind. De började predika. They started preaching. För de var levande. Because they were living. De var inte bara med i ett sammanhang. They were not just members in a group. De var inte där bara för att, där är Petrus och Johannes. And they weren't just there because, there's Peter and John. De är härliga. And they are great. De är stora gudstjänare. And they are great servants of God. Nej, de blev delaktiga. No, they shared in all of this. De var delaktiga i att bryta ny mark. And they shared in breaking new ground. Så när de blev sparkade ut ifrån Jerusalem. So when they were kicked out of Jerusalem. Så visste de hur man sökte Gud. They knew how to seek. Och låta Gud vara med och leda dem. And let God lead them. Så var de än kom, står det. So wherever they came. Det står faktiskt det i min bibel. Jag hoppas det står i din bibel också. It says in the Bible. Var de än kom. Wherever they came. Så förkunnade evangeliet. They preached the gospel. Halleluja. Amen. Det ska vara kännemärket för dig också. And that is supposed to be the sign for you too. Du är här på söndag. Fyller batterierna. And you reload the batteries. Och du är med på olika saker. And you join in on och känner liksom, things. Wow, halleluja, jag är med. And you feel, wow, I'm in this. Då går du ut. And you go out. Och du predikar evangeliet. And you preach the gospel. Det är inte så att när du liksom kommer i en knivig situation. And when you come into a difficult situation. Du tar telefonen. You don't pick up your phone. Pastor Tommy, du måste komma här och be. And you say, Pastor Tommy, you have to come and pray. Eller så ringer du Oscar. Oscar, du måste komma nu. Oscar, you have to come. Nej, du vet. No, you know. Hur du ber. How to pray. Du tar tag i bön. And you address this in prayer. Och Gud svarar dig på bön. God will answer you. Och sen ringer du till pastorn. And then you call the pastor. I have a great testimony. Jag har ett underbart vittnesbörd. I have a great testimony. Halleluja. Ett underbart vittnesbörd. A great testimony. Hur Gud grep in. What God did. Amen. Halleluja. Och det är det när vi bygger en församling, när vi är ute och bryter ny grund. And when we break new ground. Så är Gud där. God is there. Och det är det som förvandlar. And this is what transforms. Och Jesus säger i kapitel 13. Matteus kapitel 13, vers 23. Matthew chapter 13, verse 23. Men det som såddes i god jord är den som hör ordet och förstår. Och som bär frukt 100-falt, 60-falt och 30-falt. But the one who received the seed that fell on good soil is the man who hears the word and understands it. He produces a crop yielding 160 or 30 times. Amen. What was sown. Så när du hör ordet. When you hear the word. Och du förstår det. And you understand it. Det ord som du förstår. The word you understand. Kommer förvandla ditt liv. Will transform your life. Du kan höra en predikan 10 gånger. You may listen to a sermon 10 times. Men det är först den 11:e gången du förstod det. But you might not understand it until the 11th. Jag tänker, jag är nog bara lite trög ibland. You think maybe I'm a bit slow. No. Det är bra när du förstår det.
when you understand it, så börjar det bära frukt i ditt liv. It will bear fruit in your life. Jag kommer ihåg en predikant. I remember a preacher. Jag lyssnade mycket på honom. I listened och jag kan nästan komma ihåg ordagrant. Jag kan nästan komma ihåg ordagrant vad han sa. And I can almost remember word for word what he said. Fortfarande nu efter 20 år. Still after 20 years. Så kan jag komma ihåg vad han sa. I can remember what he said. Därför att det var någonting som jag förstod. Because I understood it. Och det är det som är viktigt. And that's what is important. När vi förstår ordet. When we understand the word. Då kommer vi ihåg det. We will remember it. Och det ordet börjar ge skörd i våra liv. And the word begins to bring harvest. Halleluja. Så när du får ord planterat in i ditt liv. So when you get a word sown into your life. Så börjar det producera frukt. It starts bearing fruit. 30-falt. Yielding 30 times. 60-falt. 60 times. 100-falt. 100 times. Amen. Och 100-falt, det är ett bra tal. And 100 times, that's a good number. Det är liksom inte bara 100 gånger till. It's just not 100 times. Det kan bli hur mycket som helst. It's infinite. Amen. Halleluja. Så när du verkligen förstår någonting som Gud talar in i ditt liv. So when you really understand what God is speaking into your life. Så bryter det ordet ny mark i ditt liv. That word will break new ground in your life. Och det vill bli ett område som du vill bli stark på. And you will be strong in this area. Och du vill känna att du har framgång i det ordet. And you will feel that you are successful in this word. Amen. Praise God. Och när du har den här genombrottet i ditt liv. And when you get this breakthrough in your life. Så får vi också uppleva att vi går ut och gör någonting för Guds rike. We experience that we can go out and do something for the kingdom of God. Och Paulus han säger så här till Korintierna i första Korintierbrevet kapitel 3 och vers 9. And Paul speaks to the Corinthians in the 1 Corinthians 3, vers 9. Ty vi är Guds medarbetare och ni är en Guds åker, en Guds byggnad. For we are God's fellow workers, you are God's field, God's building. Halleluja. Så vi är hans medarbetare. So we are his fellow workers. Så när vi predikar och förkunnar ordet så är vi hans medarbetare. When we preach and preach the word, we are his co-workers. Och ni, församlingen, det är den som är Guds åker. And the congregation is the field of God. Där ordet blir sått. Where the word is sown. Ordet blir sått in i ditt liv. The word is sown into your life. Ibland kanske du inte ser det på en gång. And you may not see it directly. Det kanske tar lite tid. It may take some time. Men vet du vad, om ordet har blivit sått. When the word is sown. Så är det den heliga ande som vattnar den. Holy Spirit will water it. Den heliga ande kommer vattna ordet. Holy Spirit waters så att det får växa i ditt liv. So that it can grow in your life. Oh, halleluja. Och så säger också Paulus i Efesierbrevet. And Paul says in Ephesians. Kapitel 2. Chapter 2. Vers 19-22. Verses 19-22. Alltså är ni inte längre gäster och främlingar utan medborgare tillsammans med de heliga och tillhör Guds familj. Consequently, you are no longer foreigners and aliens, but fellow citizens with God's people and members of God's household. Ni är uppbyggda på apostlarnas och profeternas grund, där hörnstenen är Kristus Jesus själv. You are built on the foundation of the apostles and prophets with Christ Jesus himself as the chief cornerstone. Genom honom fogas hela byggnaden samman och växer upp till heligt tempel i Herren. Och i honom blir också ni uppbyggda till en Guds boning genom anden. In him the whole building is joined together and rises to become a holy temple in the Lord. Halleluja. And in him you two are being built together to become a dwelling in which God lives by his spirit. Amen.
Så den helige ande so the Holy Spirit vilar över dig och mig. Rests on you and me. Har fyllt ditt och mitt hjärta. And has filled our hearts. Och vi kan få verka genom honom. And we can work through him. För när vi verkar genom den helige ande, when we work through the Holy Spirit, så är vi också delaktiga i att bygga hans tempel, hans församling. We are part of building his temple and his church. Halleluja. För församlingen, the church, är Guds familj. Is God's family. Så när du tillhör församlingen, so when you belong to a church, så tillhör du Guds familj. You belong to God's family. Halleluja. Så tillsammans går vi ut och vi bryter ny mark. So we go out together and break new ground together. Därför vi är en familj. Our family. Och vi går tillsammans. And we go together. Oh, halleluja. Och därför kan vi med stor förtröstan. So we can with a great trust. Och tillförsikt. We can look positively on the future. Lägga allting. And we can put all things i hans händer. In his hands. Och att vandra i tro. And to walk in faith. Och göra saker och ting i Guds rike. And do things in God's kingdom. Är inte komplicerat. It's not complicated. Om vi bara kan lära oss att vila i honom. If we can learn to rest in him. Och inte bara springa iväg och göra en massa. And just not run off and do all sorts of things. Det är så lätt att vi kör, oh, det här måste vi göra. We can easily think we have to do this. Och vi sitter tillsammans i ledarteamet och pratar. Ja, men så här kan vi göra. And when we sit together all the leaders and we talk, we say we can do like this. Men vet du vad? But you know what? Ibland får man bara ta ett steg tillbaka. Sometimes we have to take a step back. Och så bara lyssna in, vad är det du vill, Gud? And we have to start listening. What do you want, God? Vad är det du önskar? What do you wish for? Vi kan ha så många bra idéer. We have a lot of great ideas. Och tankar. And thoughts. Men vet du vad, bara få vila i honom. But just to rest in God. Gör att du och jag kan vara framgångsrika i det han har bett oss att göra. Then we can be successful in what he wants us to do. Då behöver vi liksom inte sträcka oss över vad andra gör. So we don't have to look at what other people do. Det är så lätt att titta på, ja men de har gjort så. Easily look at others. They have done it this way. Och de gör det på det sättet. And they do it that way. Så då kan vi göra så vi också. So we can do the same thing. Men vet du vad? But you know what? Vi måste finna Guds specifika blåprint. We have to find the God's specific blueprint. Den specifika blåprinten som han har för oss. The specific blueprint he has got for us. Och kopplar vi med den som han har för oss. Now when we connect to this, då är det ingenting som kan stoppa oss. Nothing can stop us. Ingenting. Nothing. Även om det kan se annorlunda ut. Even if it may look different. Än det andra gör. Than what other people do. Men det är inte det som spelar roll. But that doesn't matter. Vi kan göra saker och ting som andra gör också. We may do things that others do too. För det är inget mål att vara annorlunda. We don't have to be different. Det är inget mål att vara oreligiös. It's not a goal to be unreligious. Det är bara, vi är bara oss själva i Herren. We're just being ourselves in the Lord. Vi vill liksom inte springa efter och göra saker och ting på motsatt väg bara för att så gör alla andra och då ska inte vi göra så. So we don't have to do things the opposite way as the others do. Utan vi kan göra som de gör också. We can do same way they do it. Vet du, jag och min fru, vi var på en konferens i Köpenhamn. Me and my wife, we were at a conference in Copenhagen. Halleluja. Underbart. Komma och ladda batterierna lite. And we got to load up our batteries. Och deras sätt att göra lovsång och liksom leda mötet inspirerade oss. And we were very inspired by the way they worshipped and the way they had the meeting. Så när vi kom hem. So when we came back home. Då sa vi gör om lite. We said we will redo.
Vi gör sakerna lite annorlunda. We do things a bit different. Vi kopierar dem lite grann. We copy them. Amen. Och det är inte fel att göra det. And that's nothing wrong with that. För du kan uppleva saker och ting och du bara känner, ja men det här är rätt för oss också. Because sometimes you see things and you feel this is right for us. Så därför så måste vi bara låta oss vara ledda av Gud i alla situationer. So we must let God lead us. Och min fru, hon är väldigt duktig på att se nya saker. And my wife is very good at seeing new things. Halleluja, praise God. Jag står upp. Halleluja. Hon är med och leder lovsången här. She is the worship team leader. Och jag tycker det är helt underbart. It's wonderful. Amen. Det var lite sidospår igen, men det är så underbart att bara få dela med dig här idag. I got a bit sidetracked again. Yes, amen. Jag vill avsluta här. I want to close. Och du säger, äntligen ska han sluta. Finally. Kan han aldrig sluta prata, den där mannen? I can never stop talking. Munnen går på honom i ett. Det är den typiska predikantsjukan. It's the preacher's disease. Som drabbar alla predikanter förr eller senare. Yes, and it will come to all preachers sooner or later. Halleluja, praise God. Jag hoppas du blir välsignad. I hope that you are blessed. Jag hoppas det här blir ord som sås in i ditt liv. And I hope you get words sown into your heart. För det är liksom min önskan. Because that is my wish. Så jag har en önskan att ordet ska få växa i ditt liv. I wish that the word will grow in your life. Och att det ska få ge en rik skörd i ditt liv. And that it will bring a great harvest in your life. Det är liksom det, jag har upptäckt att det är liksom det viktigaste med att förkunna. I have experienced that the most important thing about preaching är att få se människors liv bli berörda. Is to see people's lives get touched. Och det är egentligen ingenting jag kan göra. I cannot do this. Det är bara Gud. Only God can do this. Det är bara han som kan göra det. Only God can do it. Och jag får bara ställa mig till hans förfogande. I am only a tool for him. Jag ser mig som hans medarbetare. And I can see myself as his coworker. Precis som du är. Just as you are. Amen. I första Petrus brev. In the first letter for Peter. Kapitel 2. Chapter 2. Och vers 5. Jag har också tagit lite ut ur sitt sammanhang, men jag vill bara ge den här versen till dig. Vers 5. Låt er själva som levande stenar. You also, like living stones, byggas upp till ett andligt hus. Are being built into a spiritual house. Ett heligt prästerskap. To be a holy priesthood. Som ska frambära andliga offer som Gud, tack vare Jesus Kristus, tar emot med glädje. Offering spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. Amen. Ett andligt hus. A spiritual house. Det är kanske ett fysiskt hus vi sitter i. We are in a physical building. Men var plats vi sätter vår fot. Every place that where we put our foot. Där är Gud. There is God. Och där är du och jag som levande stenar. And you and I are living stones. Och vi bygger ett tempel, ett andligt hus för Gud. We build a temple, a spiritual house for God. Så oavsett vad som har skett här innan. So no matter what has happened here before. När vi är här. When we are here. Så är detta ett andligt hus. This is a spiritual house. Ett andligt hus där Gud är. A spiritual house. Wow. Where God resides. Och ut från denna plats. And from this place. Så går de goda nyheterna. The good news will flow. Halleluja. Amen. Halleluja. Tidningen som trycktes i det här huset en gång i tiden. The newspaper that was printed in this house. Gjorde en intervju med mig för många år sedan.
they interviewed me a few years ago. Länge innan Victory Center. Long before Victory Center. Och rubriken de satte på mig. And the headline they put in the paper. Guds ord ska utgå från Helsingborg. It said, the word of God shall reach out from Helsingborg. Halleluja! Så det finns profeter bland journalisterna också. So there are prophets among the journalists too. Men det, vi tar det ännu längre. But we take it even further. För nu ska Guds ord gå ut. Because God's word is going out. Starkare. Stronger. Än någonsin. Than ever. Och vi tror på. And we believe. Att Guds ord. That the word of God. Ska förvandla den här staden. Will transform this city. Inte bara den här staden. Not only this city. Utan hela området här runt omkring. But the whole area around it. Halleluja. Halleluja. Och då blir inte bara Helsingborg sundets pärla. And to Helsingborg, the pearl of the sound. Utan det blir faktiskt också en pärla i Guds rike. It will not just be the pearl of the sound, but also a pearl in God's kingdom. Och jag tror på. And I believe. Det arbete. That the work. Och som alla våra föregångare i den här staden. All our predecessors in this town har gjort för Guds rike. Has made for God's kingdom. Det är ingenting är förgäves. It's not in vain. Utan det bara kommer få fortsätta. But it will keep on going. Och vi får bara koppla med den strömmen. And we can connect to this flow. Och bara fortsätta göra det som Gud vill i den här staden. And continue to do God's will in this city. Halleluja. Och jag tror det är flera församlingar i den här staden som kommer göra massa underbara saker. And I believe that there are many churches in this town that will do wonderful things. För Gud har plats för oss allihopa. Because there is place for all of us. Gud har plats för Victory Center. There is a place for Victory Center. Det finns en plats för Ramlösa kyrkan. And for the church Ramlösa kyrkan. Det finns en plats för Pingstkyrkan. For the Pentecostal church. Och det finns mer än nog jobb för oss var och en. And there is enough work for all of us. Det bor många människor i den här stan. There are a lot of people in this city. Och bara de tre kyrkorna jag nämnde. And only the three churches that I named. Vi är inte så många. We are not that many. Men om var och en av oss. But if each one of us. Ser att vi är lärjungar. Can see that we are disciples. Och vi kan göra en skillnad. And we can make a difference. Så kommer vi få se stor tillväxt i församlingarna här i stan. We will see a great growth in the churches in this town. Halleluja. Och jag vill bara inspirera dig. And I want to inspire you. Att vara med. To join in. Var med. Join in. Och gör din del som Gud har lagt på ditt hjärta. Do the part that God wants you to do. För det är ingenting är omöjligt. När vi kopplar med Gud. Because nothing is impossible when we connect to God. Amen. Amen. Praise God. Åh, halleluja, vi bara tackar dig. Thank you. Vi bara tackar dig, Jesus. Thank you, Jesus. Vi tackar dig för ditt ord. Thank you for your word. Och vi tackar dig för att vi bara får gå tillsammans med dig. And we thank you that we can go together with you. Och att vi kan bara få vila i dig. And that we can rest in you. Och att vi kan, när vi går ut och bryter ny mark. And when we go out and break new ground. Som här idag. Like here today. Så gör vi det med din styrka. We do it with your strength. Och med din kraft. With your power. Och inte av oss själva. Not in ourselves. Utan vi gör det på ditt sätt. We do it your way. I Jesu namn. In Jesus name. I Jesu namn. Jag bara tackar dig för att det var en som är här. Att möta dem just nu. Thank you for everyone here that you will meet them right now. Just nu, vad det är för behov de har, helande eller smärta eller vad det än kan vara, halsfluss. Bara, i Jesu namn så bara ber vi din helande kraft just nu. Med kraft av blodet just nu. I Jesu namn. I Jesu namn. I Jesu namn. Amen. Halleluja. Praise God.